Hej på er där hemma. Alltså jag tycker det är så fräckt nu, för nu börjar det närma sig Bingolottos uppesittarkväll. Och jag hoppas att du har en lott. Och det kommer bli fantastiska vinster, underbara artister, det kommer ha stämning, det kommer bli rimstuga, det kommer bli allt det där tillsammans med mig och Stefan. Och ja, sen när jag är klar så åker jag hem till Olof Storp, ja, det är där Anders Övergård har varit, ni vet. Och då sitter Mikko och väntar på mig där, och sen så blir det ok, och det kan jag verkligen säga att det blir. Nu ska vi göra så här, vi ska tända ljuset, för det gör man ju alltid på jul för att stämningen ska infinna sig. Är ni med där hemma? Nu kör vi! Titta. Så var ljuset tänt. Och med det så vill jag bara önska er alla en fantastisk julfrid. Så ses vi den 23. Vilket jävla snus jag har inne här.